Hej och välkomna till det andra Fritt fall-webbinariet då, som handlar om hur krisstöden då för kulturarbetare fungerat och även fungerar under pandemin. Jag heter Gunnar Lindholm och är filmare och initiativtagare då. Och vid min sida har jag som medmoderator då Marika Lagerkrans. Och den panelen som vi har som ska belysa krisstöden med fokus på omsättningsstödet i första hand då, består av Erik Glans, eller Ulrika Kjellén som är verksamhetschef för KLYS, Erik Glans från Konjunkturinstitutet, Karin Pilsäter, utredare på TCO, Christer Nylander, ordförande för kulturutskottet i riksdagen och Sara Edström, ordförande för KRO. Och alla deltagare får 5 minuter. Därefter har vi en diskussion och eventuella tittarfrågor som kommer upp. Och därmed så ger jag ordet till Marika. Tack Gunnar och tack för det här initiativet. Och tack alla ni som har kommit hit idag för att delta i det här webbinariet. Gunnar Lindholm sökte upp KLYS ett år sedan för att han på eget initiativ ville göra en film om kulturskaparnas situation under pandemin. Den filmen heter Fritt fall och jag kan rekommendera er alla att se den. Och sedan dess har vi haft glädjen att samarbeta med dig Gunnar och det har verkligen varit roligt och jag tror att den här märkliga tiden som vi alla har upplevt med pandemin har gjort behovet av att mötas och tala allt viktigare. Och jag tycker det är jättetråkigt att vi inte får ses på riktigt, samtala i små grupper, diskutera hur alla har det. Vi ser ju en liten ljusning idag och det är vi ju väldigt glada för. Pandemin går lite ner, sjukhusens covid-avdelningar är inte lika tungt belastade. Teatrar och konserter och museer öppnar långsamt. Det finns en svag förhoppning att sommaren ändå kommer att innehålla sommarteater, konserter och utställningar. Och vi hoppas på detta. Pandemin har satt sin strålkastarljuset på många sätt på de svaga grupperna i vårt samhälle. Och det är ju ingen hemlighet att kulturskaparna sedan mycket länge är en av de grupperna. Tillsammans med åldringsvården och andra grupper som är ekonomiskt eller socialt eftersatta. Och jag är själv egen företagare och det är ju det vi ska diskutera idag. Det vill säga, hur är det att leva som egenföretagare i enskild företagare med enskild firma i Sverige? Jag är också det som kallas för en kombinatör, det vill säga ibland får jag en anställning på ett halvår, ett år eller till och med 3 år. Men för det allra mesta har jag och alla kulturskapare i vårt land, jag tror vi är 70% kombinatörer eller någonting liknande. Enskilda företagare, har vi otroligt många arbetsgivare under ett år med små gager. Och vi har i många, många år i KLYS kämpat för kulturskapares villkor när det gäller att inte falla utanför hela vårt välfärdssystem. KLYS är en samlad röst för Sveriges kulturskapare. Vi är 14 olika organisationer och vi består av drygt 30 000 medlemmar. Och konsten och kulturen är ju en väldigt viktig del av vår BNP och vår ekonomi och vårt välmående. Men kulturen har haft det jättesvårt. Så jag ser fram emot det här seminariet att belysa det som kallades för omsättningsstöd som ju vår regering faktiskt under det här året har ju gjort flera väldigt riktade insatser som vi är väldigt tacksamma för. Och med de orden
så ger jag vidare ordningen på den här för er som är på. Så ni som lyssnar är att vi kommer att i 5 minuter kommer alla paneldeltagarna att tala och sen öppnar vi upp för diskussion. Så jag hoppas att ni ställer många frågor och berättar hur ni har det. För det här webbinariet är ju till för det. Och med de orden så ger jag ordet vidare till Ulrika Kjellén som är verksamhetsledare på KLYS. Varsågod Ulrika. Tack så mycket Marika och tack återigen Gunnar för det här initiativet och för att vi får samtala på det här sättet och också göra en tillbakablick av det här året som ju började med den katastrofala situationen i mars förra året när våra medlemmars medlemmar, alltså kulturskaparna, inom i princip alla branscher förlorade sina jobb och fick arbets- eller näringsförbud. Många av dem har fortfarande inte jobb. Och det var ju en situation som vi behövde ta och hantera med en gång. Och det som gjordes då från KLYS, det var ju att vi väldigt snabbt tog fram ett eget förslag till krispaket för kulturen. Som vi presenterade för berörda ministrar någon gång i mitten av mars. Och ganska snabbt därefter så tog regeringen fram det första akuta krispaketet för kulturen. Och som ni säkert vet så har ju regeringen sedan i stor utsträckning agerat i enlighet med många av våra förslag. Även om det ibland har gått för långsamt, satsningarna har inte varit tillräckligt stora och vissa stöd har inte blivit så träffsäkra som vi velat. När det gäller krisstöden på kulturområdet så har det ju löpande under året presenterats krisstöd. Vi kommer väl få förmodligen en fjärde omgång krisstöd nu efter sommaren. Och det har då handlat om krisstöd via Kulturrådet och Filminstitutet. Dels för uteblivna kulturevenemang och produktioner på grund av pandemin. Men dels också till kulturverksamheter och organisationer med särskilda behov under pandemin. Men det kanske viktigaste stödet för enskilda kulturskapare har varit de krisstipendier som betalats ut vid 3 tillfällen hittills via Konstnärsnämnden och Författarfonden. Och som har hjälpt väldigt många kulturskapare att hålla ut och vara kvar i sitt konstnärskap under pandemin. Den senaste utbetalningen av de här krisstipendierna skedde nu här i maj. Där långt över 3000 kulturskapare fick drygt 50 000 kronor vardera. Och vi förväntar oss en fjärde omgång efter sommaren enligt Kulturdepartementets avisering. Och det här har varit viktigt, men tyvärr så har ju inte alla yrkesverksamma kulturskapare som behöver fått ta del av de här krisstipendierna. Och det har dessutom varit svårt, som ni alla vet, för kulturskapare att få del av de generella krisstöden som regeringen tagit fram under året. Få kulturskapare har kunnat dra nytta av korttidspermitteringar eftersom de sällan har anställningar. Och av de som driver företag så är det endast ett fåtal som har aktiebolag och som har kunnat permittera sig själva. De allra flesta egenföretagande kulturskaparna har istället det som vi kallar för enskild firma, de enskilda näringsidkare. Och de har alltså inte haft tillgång till korttidsarbete. Dessutom så är det så att de A-kasselättnader som infördes för företagare under förra sommaren har heller inte varit tillräckliga. Även om de har underlättat en smula för de enskilda firmor som kunnat tänka sig att vilande förklara sina företag. Men av rädsla för att behöva tacka nej till ett uppdrag som dyker upp så har många avstått från den här möjligheten att kunna vilande förklara sin firma flera gånger. Sen kom det också ett omställningsstöd till företag under förra året. Och var väl under våren 2020. Men även det visade sig svårt för enskilda näringsidkare att få del av eftersom det krävde ganska höga fasta kostnader. Vilket egenföretagare inom kultur- och medieområdet sällan har. Så att med den här bakgrunden så blev det ju väldigt tydligt att den här gruppen, alltså de enskilda firmorna, i princip inte hade tillgång till något generellt krisstöd, i alla fall inte under de här första 6-7 månaderna under pandemin.
Därför så arbetade vi från Klys hårt med påverkansarbete just för de enskilda firmorna. Och fick ganska tidigt kontakt med två sångerskor, nämligen Rita Saxmark och Linnea Salai, som drog igång ett upprop för enskilda firmor som vi stöttade på olika sätt från Klys och från våra medlemsorganisationer. Och det här uppropet fick ihop långt över 8000 namnunderskrifter. Och som ett resultat av det här uppropet och naturligtvis ett intensivt påverkansarbete från Klys och många andra organisationer, så beslutades då under hösten äntligen om ett särskilt krisstöd för enskilda näringsidkare som kom att kallas omsättningsstöd. Inte att förväxla då med omställningsstödet, vilket många har gjort. Så det var ju väldigt välkommet när det väl kom. Och det har ju naturligtvis varit till stor nytta för många. Men återigen så visade sig även det här stödet ha en rad brister som skulle innebära att just att framförallt kulturskapare med eget företag eller enskild firma återigen kom i kläm. Mycket på grund av att det här omsättningsstödet inte tog hänsyn till att kulturskapare normalt har låga och ojämna inkomster i sina firmor. Bland annat eftersom de, som Marika var inne på, ofta kombinerar sitt företagande med inkomster från anställningar och även från stipendier. Och den typen av inkomster kunde då inte räknas in i den här omsättningsbeloppet som man måste nå upp till. För att i omsättningsstödet så vet ni ju alla att det finns en gräns, eller det fanns en gräns på 200 000 kronor för 2019. Som krävdes alltså för att överhuvudtaget kunna söka stödet. Och det här blev ju då problematiskt för kulturskapare eftersom vi vet att genomsnittsomsättningen för enskild firma med konstnärlig kulturell verksamhet ligger på cirka 129 000. Det var alltså den siffran som fanns 2018. Det vill säga 70 000 kronor lägre än den omsättningsgräns som först sattes. Sen sänkte faktiskt regeringen den här omsättningsgränsen till 180 000. Men det var fortfarande många som föll utanför. Och enligt Klys nyligen genomförda enkät till kulturskapare så visar den att cirka en tredjedel av de som svarade på enkäten som har enskild firma omsätter mindre än 180 000 kronor per år. En annan brist i omsättningsstödet var också att personer som lyft A-kassa eller varit sjukskrivna och föräldralediga inte kunde söka stödet. Det var också någonting vi angrep och försökte påverka. Och regeringen gjorde sen faktiskt också en justering även i den här delen till det bättre. Mycket på grund av, ska jag säga, påstötningar från riksdagen. Jag ska tacka representanter från riksdagen här idag. Så att för att avsluta då, så precis som i de sociala trygghetssystemen så har politiker och beslutsfattare även när det gäller de generella krisstöden under pandemin haft svårt att hantera frilansande kulturskapares villkor och skapa en rättvis situation för dem i de generella systemen. Grundproblemet tycks vara att man har svårt att hantera blandade, låga och ojämna inkomster. Det är det som ställer till det och som man fortfarande inte har fått ordning på. Men vilket vi hoppas från Klys att man både inom A-kassan, inom sjukpenningen men även andra typer av stöd till företag kommer att kunna lösa framöver. Jag stannar där. Tack. Tack så mycket, Ulrika. Med de ord så ger jag ordet vidare till Erik Glans som kommer få Konjunkturinstitutet och ska redogöra lite för dess syn på detta. Ja, tack så mycket. Hej, välkommen Erik. Tack så mycket, tack för att jag fick vara med. Jo, det här är ju svåra frågor och jag var ju då med och tog fram underlaget till vårt remissvar på remissen om införandet av ett omsättningsstöd för enskilda näringsidkare. Och jag kunde ju tycka att de stöd som tidigare fanns som vi har varit inne på här kanske var lite väl inriktade mot större företag och vi nämnde något om det. Jag var också med och skrev remissvaret på remissen om omställningsstödet till aktieföretag. Vad heter det vi inriktade oss på, det är ju en politisk avvägning hela tiden.
När det gäller stöd och vilka grundstöd det ska finnas och vilket skyddsnät som ska finnas i samhället för alla. Och det är ju lite grann en höger-vänster fråga så att säga. Och vi försöker ju som myndighet då inte ta någon stark politisk ställning i de här frågorna. Vi ska ju vara opartiska så att säga. Så att det vi inriktade oss på i det här stödet, i vårt remissvar, var ju framförallt att titta på hur det här lagförslaget kunde bli mer ändamålsenligt för att uppnå de mål som regeringen vill uppnå med det. Och då var det ju lite små saker som att man skulle lägga in ett krav då på att man skulle ha varit registrerad för F-skatt även under den här referensperioden, och att de här beloppen som man beräknade skulle vara baserade på en deklarerad omsättning. Och det är ju formaliteter egentligen som skulle göra det lite lättare för myndigheterna som betalar ut det här hitta rätt uppgifter och kontrollera mot register så att stödet inte missbrukas och så att hela administrationen blir enklare. Och vi tänkte ju faktiskt också på just det här med kombinerad verksamhet i viss mån, och det var ju med föräldraledighet, så hade vi också med i vårt remissvar ett förslag om att man i de här beloppsberäkningarna skulle lägga till då inkomster från föräldrapenning i beräkningen. Det jag tror vi missade, det vi nog inte tänkte på så mycket, det är just det här med kombinerad, om man är kombinerat och delvis anställd och delvis har egen firma, som ju är ganska vanligt även inom andra branscher som journalister och konsulter och så vidare. Och det är nog så här i efterhand någonting som vi kanske borde ha tagit upp också i remissvaret, tror jag, för det är ju relevant för vart man sätter den här beloppsgränsen på 200 000 naturligtvis. Men det var väl egentligen så vi resonerade. Så det var väl det. Tackar. Tack Erik. Vi har fått flera frågor på chatten. Fredrik Irarte. Hej, jag kommer att hålla kvar dina frågor, men jag släpper inte in dem just nu. Jag bara lyssnar och tack för att du finns här. Och vi ska absolut diskutera det här vidare. Utan tack Erik. Är det någon som har någon? Ska vi gå vidare? Eller Gunnar, har du någon fråga just nu till Erik som du vill ta? Vi kan ju ta det vid diskussionen i och för sig. Det kanske är bättre. Det gör vi. Jättebra. Tack Erik. Jättebra. Då ger jag ordet till Karin Pilsäter från TCO, Tjänstemännens centralorganisation. Ja, tack så mycket. Jo, TCO var ju också med på den här kampen, arbetet med att försöka få till stånd ett stöd som också skulle fungera för era kategorier med personer. TCO har ju 1,5 miljoner medlemmar. Det är sjuksköterskor, poliser, ingenjörer, redovisningsekonomer, lärare med flera med flera. Men de behöver kultur för att leva gott. Och vi har ju också inom vår förbundskrets, dels Journalistförbundet och fackförbundet Scen och Film. Men även inom andra förbund så finns det naturligtvis enskilda näringsidkare, alltså folk som utöva sitt yrke i formen av att vara enskild näringsidkare. En del gör det för att de tycker det är det mest trivsamma att slippa ha någon chef och bestämma själva. Men andra gör det för att det liksom är så man får lov att göra. Det är inte något man väljer, utan det är så branschvillkoren ser ut. Och det här handlar ju om personer som oftast då i princip bara säljer sin tid och sitt kunnande. Och det innebär ju i sin tur att man bygger inga företag, man har ingen expansionstanke, man tänker inte ta in en biträdande skådespelare i sin egen firma eller någonting sånt, utan det är så att säga sin egen yrkesutövning man
man säljer i form av att fakturera som enskild företagare. Och då när vi drev den här frågan så fick vi också den reaktionen framförallt från Finansdepartementet att man tyckte att man hade ju redan gjort mycket. Man hade ju fått skattekredit, man behövde inte betala in sina skatter utan fick skjuta upp det. Det är ungefär som om man skulle säga till folk som tappar jobbet att de kunde ju kanske ta ett sms-lån istället för att få ut A-kassa. Det, liksom, så gör man ju inte. Att, man kan ju inte leva på lån. Alltså man kan ju inte konsumera, man kan inte betala hyran med ett lån annat under väldigt, väldigt kort tid. Därför att då måste man ju tro att man sen i ett senare skede kan tjäna dubbelt. Så att man både har råd med den gamla skatten och den nya skatten och sina nya hyror och så vidare. Och det andra var ju att man hade lagt in det här att man fick lägga om sin periodiseringsfond för 2019. Och det var också så här när man pratade om, men förstår inte ni att det är ju bara en förmån ifall man under 2019 betalade ganska mycket statlig inkomstskatt. Och sen då kan flytta den inkomsten till 2020 med en lägre skatt. Det är ju det enda fördelen, men de allra flesta människor som det här berör, de betalar ingen statlig inkomstskatt. Då är det där helt meningslöst. Och jag vet inte om det där var något som de bara sa eller om det var för att de faktiskt på allvar trodde att de hade kommit med förmånliga villkor som så att säga, skulle vara till stor hjälp. Men i alla fall, så att, där vi pratar om senare, men jag upplever att inom statliga myndigheter, regeringskansliet, särskilt Finansdepartementet, så finns det ofta en väldigt dålig förståelse för vad det här överhuvudtaget handlar om. Att det är inte små direktörer med höga hattar som tycker det är mycket bättre att fakturera för att man då kan hålla på och fiffla på olika sätt. Utan att det handlar om att det är branscher som ser ut på det här viset och att man då måste. Och samtidigt då är det ju så att väldigt stor andel, alltså nästan hälften av de enskilda näringsidkarna, det är ju folk som har skog på rot eller en liten fastighet. Och det blir ju jättekonstigt då att försöka utforma ett stöd som ska passa liksom till de två helt, eller passa till den ena gruppen men inte göra att den andra kan få några otillbörliga förmåner. Det är ju folk som inte har det här som sitt jobb. Så att någonstans i förlängningen tänker väl jag att man borde fundera på antingen att göra det ännu enklare att ha ett aktiebolag då för de här yrkeskategorierna, eller att man avskiljer så att säga företagsformen, så att man avskiljer företagandet för de som faktiskt har det bara för sin yrkesutövning, så att det blir lättare både, och då kan det bli mycket. Vi jobbar ju mycket med A-kassan och sjukförsäkringen också, som framkom på det förra seminariet, så att det kan vara mycket lättare då kanske att skapa vettiga regler för de här grupperna och inte minst för alla som är kombinatörer. Vi drev ju på sen såklart också för det här med omsättningsgränsen, att man skulle få räkna sjuk- och föräldraförsäkringen och så vidare. Men framförallt så tycker jag att vad man skulle behöva är ju att få en bättre kunskapsspridning om vad det här så att säga handlar om för företagande. Att det handlar om att man ägnar sig åt sin yrkesutövning. Ibland får man skicka en faktura och ibland får man en löneutbetalning. Ja, tack! Tack så mycket, Karin. Jag har en god vän apropå allt du säger som blev svårt med några sjukdomar. Hon sa sjukdomen blev ju ändå bemött med vänlighet. Men som att gå till A-kassan eller försöka söka omsättningsstöd har jag blivit bedömd hela tiden med misstro. Och det är svårare än att allvarligt sjuk. Och det är väl någonting som många vittnar om. Alltså en misstro i grunden är väldigt svårt att ta. För senast, de allra flesta av oss som arbetar med de här enskilda företagen har inte alltid valt det själv. Omständigheterna och samhällsutvecklingen har tvingat oss in i det. Med de orden så ger jag ordet till ordförande för kulturutskottet, Christer Nylander. Välkommen hit, Christer. Tack så mycket.
Tänk att det blir så enkelt att jag ska försvara systemet och säga att allting har gjorts rätt, så säger jag, men jag håller med mycket av det som Erik och Karin beskriver. Men jag skulle vilja skjuta till en sak, möjligen säger han inledningsvis, att det är ganska svårt att hantera en pandemi. Och särskilt är det svårt att hantera en pandemi när man inte har gjort det förut. Och skulle vi ha fått en ny pandemi om ett par, tre år, så tror jag att det skulle se helt annorlunda ut i sättet som politiken bemötte situationen. Jag trodde att vi skulle kunna leva ungefär som vanligt förra sommaren. Och hade man vetat om att vi skulle sitta här ett och ett halvt år senare och ha liksom samma restriktioner, så tror jag att systemen hade riggats på ett annat sätt, kanske redan från början. Eller hoppas jag det i alla fall. Men med det sagt så ska vi säga att det fanns rätt mycket brister i början. Först var ju bara själva frågan, ska vi göra någonting för kulturen? Och det tog ju lite argumentationskraft och lite tid att bara få förståelse för att det behövdes för att det till pengar till kultursektorn. Och då var det framförallt de som på grund av pandemin och restriktioner som infördes blev av med sina publiker, så att säga. Biljettintäkter bara försvann från en dag till en annan och man fick ställa in alltihopa. Och sen så successivt sen så stärkte vi ju kulturstödet ytterligare typ på olika sätt som ni redan har nämnt. Men jag håller också med Ulrika om att det här tog tid. Det tog alldeles för lång tid. Men jämfört med det normala politiska arbetet så gick det väldigt, väldigt snabbt, ska man också tänka sig. Det är väldigt sällan som man får nya lagstiftningar på plats så snabbt som det har gjort. Och det är väldigt sällan som Finansdepartementet övertygas på någon månad att det behövs mer pengar till, att det behövs miljardstöd till kulturen. Det är inte ofta man lyckas argumentera fram det på några veckor. Det var väl också så att mycket av de problemen som vi redan kände till blev ju uppenbara i pandemin och i restriktionerna. Det var, som man nämnt, socialförsäkringssystemet som inte anpassat efter kulturens sätt att vara. Det är arbetsmarknadspolitiken som inte heller är anpassad på det sättet som kulturen fungerar. Och delar av kultursektorn var redan från början underfinansierad, får man väl erkänna också. Och det är klart att om man redan har det knapert så är det väldigt svårt att möta en situation där allting stängs och ställs in. Och dessutom då låga inkomster och många enskilda firmor, många kombinatörer såklart som ni har nämnt. Men också ibland så att det saknade skriftliga avtal. Ni vet att man skulle få stöd för pengar som man inte hade fått in. Och då krävdes ju att man hade kunnat visa att man till exempel var kontrakterad för någon pjäs eller var kontrakterad för att spela bas i någon konsert och så vidare. Och många hade kanske ett sms där någon kompis hade frågat, vill du spela på den konserten? Och hade liksom inte mer skriftliga avtal än så. Så det är klart att där fick man också fundera på hur stöden skulle utformas för att det skulle bli rättvist och rimligt på något sätt. Och dessutom då detta att inkomsten, ja, inte bara att man är kombinatör utan också att inkomsten varierar rätt kraftigt över ett år och ibland mellan år. Det är ju så att man kan ha en stor sak i ena året men sen nästan ingenting nästa år. Och det där, om man tänker efter, om man tar ett steg bakåt och tänker efter, så innebär det ju den här dynamiken som är väldigt positiv på många sätt. Den innebär ju också svårighet för det statliga systemet som ska möta detta och kompensera det. Särskilt då när man inte förstod från början att det här är något som vi skulle syssla med under drygt ett år. Jag hade gärna sett såklart att kulturpolitisk synvinkel så hade jag gärna sett att vi redan från början hade ett mer generöst system. Men jag ska också erkänna att jag har viss förståelse också för systemnivån så att säga. Man måste fundera på vad ska skyddas. Är det ett företag som de facto är ett arbete eller är det ett företagande som de facto är en hobby? Det finns rätt många enskilda firmor med låg inkomst som har det därför att det är någonting man gör vid sidan om. Så att säga. Om jag skulle skriva en roman och tjäna 10 000 på den så är det inte säkert att staten liksom skulle stötta den intäkten bara för att jag har ett företagande. Så någonstans så måste man lägga nivån. Jag tror att den lades för högt från början. Det var bara att den sänktes, så det är säkert så att det skulle sänkas ytterligare för att fånga in några till. Men det är också så att man skulle inte kunna lägga den på noll och säga att man ska stötta allting. Jag måste också fundera på inside-outside-problematiken. Nystartade, gamla företag. Det kan ju vara så att man hade tänkt att köra igång ett företagande i mars-april 2019 men inte gjorde det, eller 2020 eller 2021. Och det är klart att då måste man ha schyssta regler som gör att man behandlas lika med de som redan är inne i sektorn och de som kommer nya.
Och också måste man hela tiden fundera på att alla system och alla stöd också kan missbrukas och utnyttjas för de som inte borde ha stöd, så att säga. Ja, den där var går gränsen och vad ska man egentligen stötta? Man får väl erkänna att vi gjorde fel i början och vi fortsätter göra fel, men vi försöker göra så lite fel som möjligt och lära oss av de misstag vi har gjort. Men jag tror på något sätt att grundproblemen är tre stycken. Det är svårt på många håll inom kulturlivet att försörja sig. Det gör att många har låga inkomster. Jag tror att andra saken är att vi måste fortsätta ge stöd under pandemin, och så länge det finns restriktioner så måste staten vara beredd att kompensera för det. Men vi måste också nu börja fundera på hur stöden ska formuleras när vi startar om och nystartar. Jag tror att det är jättesvårt att formulera stöd för en sån situation där intäkterna börjar komma, men där också förmodligen intäkterna kommer att variera också framöver. Så att det här, vi är liksom inte över, bara för att pandemin är över så är vi inte heller över problematiken att stötta kultursektorn. För vi kommer att se rätt stora utmaningar också att formulera framtidens stöd så att de blir rättvisa, generösa men också rimliga rent systemmässigt, så att säga. Punkt. Tack Christer. Jag tycker din öppningsreplik att det är lätt att politiker får hela ansvaret att försvara ett system, och det är klart i det här. Så jag hoppas att du känner att vi alla vill ta vårt ansvar i det, Christer. Och vi vet ju hur mycket kulturutskottet arbetar i relativt motvind i vårt land. Det är som att där säger man, jag har förstått, du får rätta mig om jag har fel Christer, men att över partigränserna är man mer eniga om kulturens roll än man är mot andra utskott. Så att vi vill ju ändå tacka er för ert arbete under det här året på allas. Det vill jag verkligen säga. Och med de orden ger jag ordet vidare till Sara Edström, ordförande för Konstnärernas Riksorganisation. Tack så mycket och tack för att jag får vara med. Vi har jobbat tillsammans med Marika, har jag jobbat tillsammans med, och Ulrika i Klys, där vi är mer genreöverskridande. Men jag tänkte i mitt perspektiv prata mer då om Konstnärernas Riksorganisation, och vi företräder ju 3400 yrkesverksamma bildkonstnärer, formgivare och designers. Och vi arbetar för konstnärlig frihet och goda villkor för bild- och formkonstnärer, och det har vi gjort i drygt 80 år nu. Och det går ju naturligtvis framåt på vissa sätt, men det är väldigt ofta frustrerande långsamt. Men det är bara att kämpa på. Fortfarande är det ju så att många av de yrkesgrupper som vi representerar blir lite behandlade som att vi inte är en riktig del av samhället. Och vi måste ständigt hävda rätten till skäliga ersättningar och vettiga avtal, som vi ju har pratat om här idag. Och trots att det om och om igen bevisas hur viktigt det är med konst och kultur, både samhällsekonomiskt och mänskligt, så är det ju oerhört sorgligt att det är så vanligt att vi inte får de här villkoren på plats. Med skäliga ersättningar och vettiga avtal, till exempel. Och vi är ju då konstnärer och konsthantverkare och formgivare och designers. Så självklart är ju kulturpolitiken viktig för oss. Och där finns det mycket som vi behöver agera och reagera på. Men mycket av det som vi har pratat om, som ni också andra har sagt, är ju det att det är så många andra departement som är inblandade i villkoren för våra grupper. Så det handlar, vi jobbar ju med att försöka förbättra så att vi får tillgång till sjukförsäkringssystemet, och vi är inblandade i momsutredningen, A-kasseutredningen, upphandlingsreglerna och allt möjligt som ju berör oss till. Ibland kan det tyckas ännu större utsträckning än det kulturdepartementet kan bistå med. Våra medlemmar är ju till cirka 90% enskilda företagare. Det är en väldigt stor del av just bildkostnader. Och till allra största del så är det ju som enskilda firmor som vi bedriver vår verksamhet.
Och trots det så uppger 84% av våra medlemmar att de inte kunnat ta del av något som helst av regeringens krisåtgärder som har riktat sig till företagare. 3% säger att de har kunnat använda sig av de förändrade reglerna för A-kassan. Inte ens 2% uppger att de har kunnat nyttja möjligheten till korttidsarbete. Och det stöd som har nått ut mest är den här hyresnedsättningen, men det är ändå bara 7,5% som säger att de har kunnat få hjälp av det. Så vi från Konstnärernas Riksorganisation, vi tycker ju att regeringen har lyssnat på våra krav och synpunkter kring hanteringen av just krisstöden för kulturen. Efter att det blev en lite katastrofal snedfördelning där från början. Just det här som Christer också pratade om, när det inte fanns ingångna avtal. Vi kunde inte påvisa det inkomstbortfall på det viset. Så från början så föll vi ganska mellan stolarna. Men det har ju rättats till någorlunda. Och det är ju många stöd som speciellt via konstnärsnämnden har gått ut via stipendier. Men det stöd som har gått via Kulturrådet kan man ju se att våra yrkesgrupper fortfarande ligger i botten. Till exempel den stödomgång som gick ut i höstas var det 1% av de 400 miljoner som gick ut då, som gick till Bild och Form. Och konstnärsnämnden då, som har ju kunnat då dela ut extra, både extra vanliga stipendier och extra de här krisstipendierna. Så om jag räknar rätt så är det ungefär 4400 stipendier, om vi räknar de olika, från pandemins start. Och det är ett sätt som vi från KRO har framhållit, att det är ett bra sätt att stödja konstnärer och konstnärskapet, att man ska överleva. Men det är ju samtidigt då den här konsekvensen att stipendier inte är SGI-grundande. Och alltså inte blir en del av vår inkomst. Därför så liksom syns den inte. Så det är med utgångspunkt i den här frågan som vi pratar om idag. Med den här omsättningsgränsen på 180 000 kronor. Så det är helt klart att det ytterligare aktualiserar det. Att stipendier just inte räknas med där. Och det är en väldigt stor fråga. Kanske speciellt för oss bild- och formkonstnärer. Som i vanliga fall får stor del av stipendier från konstnärsnämnden. Så att, och det har vi också nämnt, att liksom alla undersökningar visar att vi ligger långt under den här gränsen på 180 000 kronor. I den här promemorian då, angående omsättningsstödet, så står det att omsättningsgränsen om 200 000 kronor är en uppskattning av den lägsta nettoomsättning som torde krävas för att en person ska kunna livnära sig på sin enskilda näringsverksamhet. Och det underkänner ju liksom en hel... typ nästan hela kulturbranschen, absolut speciellt bild- och formkonstnärer. Vi ligger ju på en medianinkomst på 132 000 kronor om man räknar med hela och som kombinatörer. Om man bara ser omsättningen i enskild näringsverksamhet, så låg bild- och formkonstnärerna på 46 220 kronor i konsthantverk, form och design på 60 687 kronor i senaste rapporten från konstnärsnämnden. Så om vi liksom följer regeringens kriterier för det här omsättningsstödet, så skulle man kunna säga att det är en hel kulturbransch som helt typ får näringsförbud, att vi borde inte finnas. Så kan man ju inte ha det. Men en tröskel som inte utestänger företagare som klarar sig på låg årsomsättning istället Skatteverkets kriterier för hur man bedriver näringsverksamhet, där man anger att näringsverksamhet är förvärvsverksamhet som bedrivs yrkesmässigt och självständigt. Och Högsta förvaltningsdomstolen har i flera fall prövat näringskriterierna för konstnärer, och då har man ansett att det handlar om en rörelse trots att det är väldigt blygsamma intäkter, och då har man tagit fasta på andra saker som till exempel högre studier inom det konstnärliga området, anställning inom ett närliggande område, till exempel bildlärare, ett omfattande konstnärskap som har utövats under lång tid och så vidare. Vilket ett mer, om man ska använda sig av det begreppet, så tänker jag på det som du också pratade om, Christer, om det här med vem ska man anses vara hobby och vem är yrkesverksam. De här kriterierna bevisar ju en yrkesverksamhet, även om omsättningen är låg. Ja, det var det jag tänkte säga nu. Tack så hemskt mycket, Sara. Och det här, du sätter ju verkligen ljuset på hela problematiken kring omsättningsstöd. Vi har ju
hört olika argument som har kommit var den här nivån hölls, och det har varit dels att man ska se att man är professionell, det har Sara nu sagt att det vet vi att så inte är fallet, som man sagt att det inte ska missbrukas, och det vet jag väldigt lite om, och dels andra kriterier att man kan inte särbehandla kulturskapare, och jag skulle mena att det är precis det vi gör, fast inte på något positivt sätt. Men med de här orden så lämnar jag över, öppnar jag upp för en diskussion. Och vi har fått en fråga från Fredrik, och det är ju Fredrik, jag hoppas att du lyssnar. Han har ställt frågan att han upplever att utländska namn inte får en del av någon av stödpengarna som har getts ut under det här året. Jag kan bara beklaga Fredrik, men om du är bildkonstnär så kan du åtminstone trösta dig med att du inte är ensam. Alltså bara 1% av Sveriges bildkonstnärer har fått ta del av stödet. Men annars så har vi, det är oerhört viktigt att vi, att er erfarenhet, Sara, du vill säga någonting om det här, varsågod. Nej, jag tänkte bara säga det där, siffran 1%, det var ju då det stöd som gick via Kulturrådet, och det riktar sig ju inte lika mycket till enskilda konstnärer, så det var det. Mm. Men annars, är det någon av er som vill ta upp Fredriks fråga på något sätt och kommentera det? Vad är det som gör att utländska människor, konstnärer med utländska namn, inte har fått en del av stödet som är till exempel i hans fall? Ja, jag kan bara säga. Jag kan bara säga, Fredrik. Och... Ja, varsågod, Christer. Nej, jag kan bara säga att så ska det inte vara, och det är ju, det måste man ju verkligen gå till botten om det är så att man har diskriminerat folk på grund av bakgrund, namn eller något annat så att säga, utan det ska ju vara blint för bakgrund och lika för alla de här stöden. Varsågod, Sara. Ja, det ska naturligtvis inte vara så, men vi vet ju alla att det är en snedfördelning inom kulturområdet, om jag pratar från bild- och formbranschen, så det pågår ju hela tiden projekt där man tänker sig att man ska liksom inkludera människor med annan bakgrund. Det är ju ett jättestort problem, och jag tycker att det handlar hela tiden om att om man kommer från en bakgrund där man inte har en ekonomisk trygghet i ryggen, så är det jättesvårt att välja konstyrket. Och det är många av olika anledningar som då inte har den här liksom, traditionella bakgrunden som faller utanför. Tack. Och Karin vill säga någonting också. Varsågod, Karin. Jo, jag tänkte på Fredriks andra fråga om skillnad mellan enskild näringsidkare och aktiebolag. Jag är inte 100% säker på att lagstiftaren verkligen förstod det när man tog fram det här korttidspermitteringen, att den skulle inkludera även egenföretagare i aktiebolagsform som då kunde permittera sig själv, men då inte enskild näringsidkare. Men det blev ju, vad jag förstod, Tillväxtverkets tolkning. Och det sätter ju just fingret på det här med företagsformen och där det finns för- och nackdelar med båda, men att man kan, tänker jag, skulle behöva se över faktiskt att skapa någon sån här egen, alltså en riktig egen företagsform där inte de som har ärvt en bit skog på rot blandas ihop, och där det inte spelar någon roll om i så fall om man har, eller så ska man säga att alla får lov att ha ett aktiebolag, men nu gränsen för aktiekapital är sänkt ända ner till 25 000. Det är många som är kritiska till det, att det blir för lätt. Men kanske därför tänker jag att man borde fundera i termer av att skapa en egen företagsform som blir mer säker och trygg för de som är så att säga yrkesutövare i den här formen. Förut har jag tyckt så här att
Nej, men det behövs inte. Men den här pandemin med både situationen med A-kassan och de här olika stöden sätter ändå rätt mycket fingret på att det är väldigt svårt att hitta lösningar så länge som den som äger en liten hyresfastighet ska gå in under, och själv bor på övervåningen. Ska liksom försöka frasas in i samma regelverk som ni som är kombinatörer. Ja. Tack för de orden, Karin. Gunnar, varsågod. Jag tänkte först bara följa upp det som det här med missbruk då. Som Konjunkturinstitutet då har skrivit här i angående omsättningsstödet då. Om jag citerar då. Det finns risk för att stödet missbrukas av personer som egentligen inte är berättigade till stöd. En anledning är då att enskilda näringsidkare varken behöver anlita extern revisor eller registrera årsredovisning hos Bolagsverket då. Alltså riktat till Erik här då. Vad jag vet så är ju risken av missbruk minst lika stor om man har stora företag. Där man alltså har väldigt stora resurser att anlita mängder av juridisk hjälp för att kunna undvika och betala skatt till exempel eller på annat sätt missbruka den ställning man har. Så är det inte så att det är nivån på inkomsten som vi styr då hur man ser på det här med missbruk? Jo, absolut. Det skrivningen om missbruk var ju som för att motivera våra förslag till att man kunde kontrollera mot uppgifter att man hade varit registrerad för F-skatt även under jämförelseperioden och att man skulle jämföra mot den deklarerade omsättningen. Och det är då helt enkelt ett förslag underlättar för myndigheten som betalar ut medlen här att se till att man inte betalar ut medel till folk som hävdar att de är kulturarbetare eller är kulturarbetare eller har bedrivit enskild verksamhet inom andra branscher trots att de egentligen inte har gjort det så att säga. När det gäller frågan om beloppsgränser och sådär så var jag med och tog fram underlag till remissvar om förlängningen av själva omställningsstödet. Och där förordade vi en sänkning av taket för stödet för att vi tyckte att det var väl tilltaget hur mycket stöd de aktieföretagen skulle kunna få. Och det var delvis av fördelningsekonomiska skäl. Så att vi är medvetna om den här känslan av att det är lite orättvist utformat, de här olika stöden som fanns. Men även fast det är ett problem så skadar ju inte att utforma ett stödsystem som är ändamålsenligt i det bemärkelsen att man inte betalar ut stöd till bedragare och kriminella som är skickliga på att få stöd som de inte har rätt till. Så det här var ju inte en avsikt från vår sida att det skulle vara ett sätt för myndigheterna att slippa betala ut stöd till verkliga kulturarbetare och andra som uppfyllde kraven för stöd så att säga. Sen själva frågan återstår ju just om de här beloppsgränserna, om de här 200 000 i omsättning var en för hög gräns, och det som jag sa tidigare är nog det någonting som vi missade lite grann i vårt remissvar, och
Och just med anledning av att man kan vara både ha enskild firma och vara anställd, så är det ju klart att den beloppsgränsen kanske skulle varit lägre. Och hade jag skrivit det här remissvaret nu idag, så hade jag nog haft med någon formulering om det också i ett nytt remissvar, så att säga. Men tyvärr så missade vi det när vi skrev det här i höstas. Kände ni till var snittinkomsterna låg? Det som nej. Nej, det gjorde vi inte. Och det är ju så att man har ju inte jättemycket tid på sig att och skriva de här remissvaren, och det är svårt att tänka på allt naturligtvis. Och det är ju bra också att det fanns andra remissinstanser som tog upp den här frågan. Det är ju många remissinstanser, och man hoppas som när man skriver sina remissvar att andra förhoppningsvis tar upp saker som man själv kanske råkar glömma när man skriver svaren. Tror du att Konjunkturinstitutet räknas som en tung instans? Nej, det tror jag inte. Eller ja, det vet jag inte. Det är min upplevelse. Allt som räknar i Sverige och som är teknik anses som tunga. Ja, det men det är fördomsfullt. Ja. Erik och Gunnar, är det okej om jag släpper in Sara? Eller vill ja. Du? Är det okej, Gunnar? Jag hade bara en följdfråga just angående det Sara sa där. Känner du till de här fakta vad det gäller utbildning och snittinkomster då som Sara redovisade förut? Absolut, och vi har ju träffats förut och pratat om det här, så att vi har väl, jag skulle gissa att de som sitter i kulturutskottet har ganska bra bild av hur situationen ser ut för kulturarbetare och kombinatörer framförallt. Hade ni det även innan förra våren? Absolut, så är det. Okej, okay. Ta Sara. Okej, tack. Varsågod Sara. Ja, nej, jag tänker dels på det här med att vara remissinstans. Vi tjatar ju hela tiden om att man alla måste fråga oss när det handlar om bild- och formkonst. Därför att det kan vara väldigt saker som man inte ens liksom ett klysperspektiv ser exakt bild- och formkonstnärerna. Där jobbar ju vi ofta tillsammans förstås med remissvar och så. Men jag tänker också att en sak som har liksom hänt med den här pandemin, det är väl att vi upplever att det är ändå en viss öppning mellan liksom de olika departementen, där man faktiskt börjar lyssna lite mer på oss och lite mer på varann. För att det har ju varit ett stort problem för oss hela tiden att när det är sådana saker som verkligen påverkar flera olika departement, så är det som att förståelsen, om den är stor i kulturdepartementet, så minskar den ju längre därifrån man kommer. Men att det har öppnats upp liksom en sorts syn på kulturarbetare som företagare i och med pandemin, som vi hoppas ska hjälpa våra villkor. Jag är ibland lite naiv när jag hoppas på saker, men så tänker jag. Ja, det är ju det vi kan göra, Sara. Eller hur? Vi får fortsätta hoppas. Jag hade bara en följdfråga till dig, Erik, och det är det här bedragare som påstår att de driver en kulturverksamhet men som inte har gjort det. Jag vet inte om är det är en populär bedrägeri. Jag har liksom aldrig hört talas om det. Nej, jag tänker att folk försöker ju bedra på många olika sätt, men att påstå att man är bildkonstnär och söka omsättningsstöd, det har åtminstone aldrig jag upplevt i mitt liv. Men nej, jag nämnde just konstnär. Vad baserade ni den kunskapen på? Nej, det är inte just specifikt för konstnärer, utan det var ju ett stöd riktat till alla med enskild firma som hade drabbats av pandemin. Så jag nämnde konstnär bara eftersom yrkesområdet vi pratar om här, men det kunde lika gärna ha varit någon annan konsultverksamhet eller sådär.
Det är ju väldigt svårt. Det ligger ju i sakens natur att det är svårt att veta hur stor omfattningen är när det gäller bidragsfusk och så vidare. Men jag tror inte att man ska underskatta kreativiteten som finns hos de som är beredda att utnyttja den här typen av stöd och andra stöd också. Det finns ju indikationer på att det finns problem inom assistansstöd och så vidare. Så det är ju, det tycker jag är någonting man ska ha i åtanke i alla sammanhang när det betalas ut stöd från offentliga myndigheter till företagare och enskilda, att det finns ju alltid en risk för missbruk. Men sen så kanske man, det är lätt att man blir lite väl fokuserad på det och glömmer bort att tänka på annat i de förslag man har att svara på, så att säga. Så är det ju. Ja, tack för de orden. Christer, eller Gunnar, jag såg inte vem av er. Christer, ja. Nej, men jag vill... Var det kanske... Jag vill ändå ge lite stöd till Erik här, för det är klart att när man utformar sådana här system så måste man ju fundera på hur man minskar fusk och bedrägeri och sånt där. Jag blev lite förvånad, det var så många kriminella gäng som tyckte att de var folkbildare och sökte pengar från Folkbildningsrådet och det var inte meningen. Och så där är ju, så fort det finns pengar så är det kanske alltid någon som försöker använda dem till att ta dem ifrån de som egentligen borde ha dem. Och det är ju, jag tror inte heller de som är aktiva inom kultursektorn tycker att det är bra att de som inte skulle ha kulturstöd försöker få kulturstöd. Så att säga. Så det är rätt viktigt det här, att försöka se till så att skattepengarna kommer dit de skulle gå. Sen skulle jag bara vilja lyfta det som Karin nämnde också. Det här med vilka företagsformer som finns. Det är kanske en lärdom vi ska fundera på efter den här pandemin. Att det kanske behövs någon mellanform mellan aktiebolaget och enskild firma som gör att den som verkligen jobbar, alltså man gör större skillnad mellan hobby och yrkesverksamhet, så att säga, på något sätt, eller företagande på det sättet. Jag tror det är någonting man måste fundera på efter detta. Tack. Nu var det Sara, du har din hand fortfarande, och sen Gunnar. Är du? Jag har ny hand. Du har ny hand. Varsågod Sara och sen Gunnar. Nej, jag tänkte bara göra en liten reflektion på det där. Jag vet det här, att vi kanske inte behöver grotta ner oss i det här med missbruket av det. Men jag bara reflekterar över när de första stöden kom ut. Och vi till exempel, det galleri som jag driver, vi tänkte så här, nej, vi ska inte söka det här stödet, för vi har klarat oss ganska bra, det finns de som behöver det bättre. Och den synen finns ju väldigt mycket, tänker jag, inom den verksamhet som jag är van med. Men där man då ser hur andra liksom svepte in, som har liksom hur god ekonomi som helst, nu ska jag inte nämna några namn, men ni vet den debatten, då den typen av det är inte missbruk, det var ju absolut korrekt gjort, men den solidariteten finns mer i det kulturliv som jag är van med, att man träder tillbaka och låter andra som behöver pengarna mer. Jag vill bara att det stora problemet är inte att vi försöker få ut mer pengar än vad vi är berättigade. Och det är klart att det är väldigt obehagligt. Det är klart att det finns människor som missbrukar andra människor och ekonomin. Men den stora mertalen av människor är ändå väldigt lojala och vill delta i vårt samhälle. Och det är väldigt obehagligt att gång på gång bli bemött med en absolut djup misstänksamhet. Ja, och jag vill bara säga, jag har full respekt för att man naturligtvis måste ha ordning på skattebetalarnas pengar. Men jag vill bara säga det. Tack. Gunnar, du hade en sista fråga och sen ska vi avrunda. Ja. Jag kan bara reflektera över att största problemet inom assistansen som Christian där, det är ju kanske inte missbruket, utan det är ju att det är så väldigt många som har förlorat sin LSS. Och vad det gäller stöden förra året till kultursektorn, så borde ju inte missbruksproblematiken kommit i första hand, utan det borde ju varit alla de som behöver stöd som borde ha prioriterats. Den frågan i första hand. Sen även det som du Marika nämner i min film då, att för att få en sorts elit inom musik och andra verksamheter, så krävs det ju en
väldigt stor mångfald. Det gör ju någon liknelse där med blommor, tror jag. Tack. Tack Gunnar. Tack allihop. Vi ska avrunda det här. Klockan är 7 och jag vill bara säga tack Gunnar. Jag tycker dina ord för den här dagen låter jag gärna klinga som slutord. Är det någon som känner att behov av att säga någonting mer, så gör det innan vi tackar för idag. Och jag tror att vi behöver de här typen av samtalen varje dag. Tack så hemskt mycket Gunnar. Tack Arena Idé att vi fick vara med. Och tack Christer och Erik, Ulrika, Karin och Sara och Karl Dackeby för teknisk support. Och ni som har lyssnat, tack så hemskt mycket. Och jag hoppas, jag ger en all kraft i en förhoppningsvis underbar sommar. Hej då. Hej då, tack så mycket.